pizzerian. Och så går vi lite längre in så ser vi en jättefin skylt. Bloggare. Här sitter alla de bloggare som har blivit specialinbjudna att få blogga. Jag har min kappa och här har Anders Lövin. Hej Anders. Hej, hej. Är du redo? Ja. Där borta har vi Peter, en annan av dem som ska blogga. Och lite längre bort har vi, bredvid Peter, den runde bloggaren Erik. Och emellan Erik och Peter står Anders. Anders. Och där borta har vi två tjejer, Josefin och Alexandra. Och det finns fortfarande några som inte är dikta upp där som är på väg. Så vi är fortfarande tidigt morgon och allt har inte satt igång ännu.